Julian Johansen, du har kommit norr till Klaxvikar samman vid Venjartömmen 2020 och landslinjen under i Hompalte. Kan du säga att du är norr i det? Vi är kommit norr att nema och kunna syndra av vitan innanför det här som fyra gånger är norr i Klaxvik. Vi har hållit att det är öjliga spännande att fylla utvecklingen i Tjahakavi. Vi är själva igång till att fyra gånger kommit till en spännande uppgave här i juli. Här vi skulle till ett EM-endaspel vid U20-landslinjen i Tjahakon. Och Röjna synder att fyra gånger synder, men alltså vi är att vi fyra gånger kommer att börja utrotterliga, men ägstna har vi arbetat näck vid den mentala personen. Och här har vi en samråd, eller en dialog vi mycket alldeles att göra här vid Röjna att få att syndra och utblåstra. Det är spännande att ägstna höra, alltså Gustav arbetar ut i här skärmen där ägstna mer, alltså Gustav görs i praxis, så att det inte bara snack, men till något som händer fysiskt, hur flitar ting sig öliga kött. Och för jag kan är det alltså mega spännande. Det är mindre syndrom till uppgavna vid häva. Då är man i Klaxvik utan till, så jag kan säga det utan att man i Klaxvik sammanbär sig vid målstöver som är hackre än vad kan man säga här i färgen. Och till att säga som vi är uppmåter vid ungdomslandslivs handbollt generellt i löt. Ja, och så runt och touch lite, titta så vi runt i Michal och titta och prata samman. Är det något i touchen som du finns på sjur? Ja, helt visst. Alltså, han utrotterlig parsteren är augusta hela sammansätt. Det är överallt i hotet med, alldeles i åren, man säger projektet jag har i kort. Men eisen att vi har färre nya detaljerna, vi vet inte att gusta man färre en likare att ävriga, alltså heter vi att allt fra gusta små, gusta en tuttning, det är små i tingen ni har, då är att man kan snacka om det ser lite 2-3%, men det kommer att vara vittliga ägare en handbollstöst och Månen och handboll till fotboll är öliga stora, det är bättre när det är ytterliga stora, men tar man arbetar vid människan så är det ofta där som förbland man brukar, så tog är det öliga vant för jag. Ja, och så kvart är nu är så enda spelet jag tycker om det här ligger ju gott nu, kvart går så fyra gånger det går igen. Nej, vi har känt också när det sägs nu att du arbetar vid landslivs handboll så har du näck minne tog och du har minne volym att göra av dig. Så vi kommer att samla likarna nu, sist i hessa månaden, och så har vi tvär, eller har en annan månad här vid intensivt vänja näck av handboll, här vid näck in i detaljerna. På samma måte som Kai eisen är det spännande att åkna in i skiftrum till Kai och bara sådär att detaljerna är matcher uppe av vägen till några av de som tänkningar som vi arbetar vid till det är tuttning och så arbetar vi tillsammans eisen vid till mentala parten här vi snackar näck vid likarna och brukar näck vad tog på fyra video och annat så näck vad har man tänkt någon är det som gänga fyra köpant. Jag får Julian, tack för det och tack för vidtjänna till Kai i det. Kjell tack och tack för att vi måste komma till Norr.